girl, I realize all I need is you. I can never get enough. Say she on way down, yeah. Always down to have a good time. What they gonna say now, huh? When they see us running this town. Is it how you move, how you smile, how you captivate everything, how the body move, pretty eyes, got it all, you killing the scene. I want you to be mine, girl, you got everything I need, and I want you. What you wanna do? Let me give you the moon, yeah. Shine brighter than the stars combined. Let me give you the moon, yeah. You and I, we got the stars aligned. Give you the moon. Night is younger, we got plans for a show. Buckle up and up we go. Reaching for the sky now. Yeah, see the world in my rear view now. Is it how you move, how you smile, how you captivate everything, how the body move, pretty eyes, got it all, you killing the scene. I want you to be mine, girl, you got everything I need, and I want you. What you wanna do? Let me give you the moon, yeah. Shine brighter than stars combined. Let me give you the moon, yeah. You and I, we got the stars aligned. Give you the moon. Ja, men hej och välkomna till en ny vlogg. Som ni ser så har jag gjort en hel del stallsysslor nu på morgonen. För att enligt Yr, alltså appen, väderappen, så stod det att det skulle ösregna nu på morgonen. Och att det skulle bli typ basically regn, storm, ja, åska och blixtrar och grejer. Så att jag bara okej, men då gör jag som så. Att eftersom jag och Fokus ska tävla idag, så tar jag in Tage, Fokus och Pebban på morgonen vid typ 7 innan det börjar regna en massa. Och så slipper Fokus bli blöt om han nu står ute och käkar hö till exempel. Men, alltså jag känner mig extremt lurad för att just nu så skiner solen till och med. Så att jag har ju tydligen gått upp tidigt i onödan. Nej, aldrig är det väl någonting i onödan tänkte jag säga. Så då får de chilla lite inne tills det är dags att göra i ordning. Jag tänkte gå ut till stallet vid 10. Nu är hon 9:15. Så jag ska faktiskt sätta mig och äta lite frukost här nu. Och sen så blir det byta om och gå ut till Fokus. Och vi ska rida en lätt B1 idag i Falköping. Så det ska bli roligt. Jo, men lägg dig fram så jag inte ser någonting överhuvudtaget. Hästskötaren har tagit ut hästen till gången. Hästskötaren ska tvätta ben och borsta kroppen och svansen och sådär. Medans knoppproffset och ryttaren ska knoppa dig. Eller hur? Och ni har fått massa äpplen allihopa. Därav att hon är lite sugen på ännu mer tror jag. Ja. Det ska bli kul att vara hästskötare idag. Det är alltså jag, det känns som att jag tävlar typ varje helg under hela hösten. Ja, du tävlar mycket du. Jag tävlar väldigt mycket nu. Jag tror knappast att jag någonsin har tävlat så här intensivt förut. Så ibland är det faktiskt skönt att bara åka med och vara en bihang. Ja. Och titta på era stjärnor. Pippligt! Och en liten väderuppdatering då. Nu har det börjat regna. Klockan är kanske 9:55, något sånt. Så jag kunde ju vänta lite med att ta in er helt klart. Och då hade jag kunnat sova lite mer, Pebban. Ja, men nu blev det inte så. Och jag kommer använda Minerals by Nordics silver shampoo. Och så häller jag i lite grann i en hink. Och sen så kör jag in lite vatten så att jag inte tar det här direkt på benet. För det är väldigt intensivt och du koncentrerat. Precis, koncentrerat. Så du kan gärna spä ut lite grann. It's what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of me.
Jag insåg när jag skulle borsta honom på halsen så bara, han har typ små fläckar på halsen. Jag bara, är det typ från regnet eller någon sorts lera? Så tog jag Magic Brushen och borstade. Och då blev det typ ännu mer. Och då kom Anna på att det här är, vad är det för någonting du gör, Anna? Det är Nut Braiding Spray. Så ja, varning då tydligen. Vi tar lite sån här shampoo. Åh, oh, vad det är mysigt. Shampoo wipe från Galloping Goop kör vi. Ja, det lär få bort det hela. Ja, men det här var ju inget bra. Alltså, den här sprayen är bra, måste jag säga, till själva flätningen. Men sprayfunktionen är 100% värdelös. Så jag har fått lägga över sprayen i en annan sprayflaska. Och uppenbarligen så... Ja, gubben. Ja, men nu ser det ut att ha gått bort i alla fall. Ja, skönt. Det är tur vi har shampoo vibes från Galloping Goop. Verkligen. Nu är det dags för lite lunch och jag sa det, vi har ju tagit med kylskydd och det här är våran kylskyddskylväska. Och jag frågade Emma, vart är besticken? Ja, men då låg de bland beskydden som någon eventuellt har kissat på någon gång. Så det är så här lite extra spice. Den tanken har inte slagit mig förrän du sa det. Eller trampat i bajsen, alltså. Ja, ja, det som inte dödar det här där. Då så kommer min och Fokus runda här i lätt B1. Och på inridning så fick vi rak inridning, ojämn bak och tungan ute. Alltså att han ställer upp sig ojämnt i halten. Och det är lite synd. Det är något jag har insett att jag behöver träna mer på. Just det här att få dem att ställa upp sig jämnt i halten. Men det är något som jag precis börjat träna på och inte hunnit befästa. Så vi fick en sexa på den inridningen. Sen så kommer längre steget här och det är precis som domaren har skrivit. Längre steget och så har vi fått en sjua på den. Och jag tyckte att han hade god energi där och det kändes väldigt häftigt. Alltså han kändes lite häftig i steget, förstår ni vad jag menar? Att han hade gött tryck. Och på den här volten så har vi fått 6,5. Något liten volt. Välformad. Och sen så ska vi vända över ridbanan. Och då har vi fått 6,5, tungan ute, ganska fin väg. Jag tycker han, ja, men har lagom energi i traven och gör det fint. På nästa volt har vi fått en 7, rundvolt. Och här tyckte jag att han kändes väldigt bra. Och det roliga är att jag tyckte att han blev lite pigg i den här volten. Men jag lät honom liksom vara
för att ja, låta honom göra jobbet. Och här snubblar vi ner i skritt som ni ser. Så övergången här och fram till H så har vi fått 6,5. Nu ska vi se. Rent bättre mot slutet. Orolig skritt mer framåt, har domaren skrivit. Och grejen att han snubblade ju i början och sen så tyckte jag att han var ganska matt här på, man skulle länga skritten lite granna. Så ja, det blev liksom inte helt hundra, han lyssnade inte riktigt framåt, men det är ju vad det är. Och sen så här på den här delen fram till A så har vi fått en 8, flott sida, fin energi i skritten. Och på höger arbetsgalopp här så har vi fått en 7, lydigt. På volten här så har vi fått fin rytm, ganska fin bärighet och en 7,5. Och är det bara jag? Jag tycker att 15 meters volter är så svår att få till exakt rätt storlek. Men eftersom betyget var 7,5 så tror jag ändå att jag lyckades ganska bra i alla fall den här gången. Och sen så ska vi rida, eller halvt igenom vill jag på säga, snitt igenom. Och då har vi fått en 7 på galoppen här, då ska man förlänga språnglängden. Övergången till trav har vi fått en 6,5, den blev lite sen, tycker jag personligen. Sen så på nästa fattning här så har vi fått 6,5, något ostadig, tungan ute, och han höjde huvudet lite grann där. Så jag förstår hennes kommentar. På volten har vi fått 6,5, fin rytm, och sen så ska vi göra mellangalopp. Och det innebär alltså att förlängd språnglängd är ju liksom mildare än mellangalopp. Mellangalopp ska visa lite mer. Och där har vi fått 7,5. Och sen så på övergången så har vi fått en 7, ganska bra balans. Och jag tycker det är lite kul för jag tycker att övergången blir lite sen, men ja. Sen så på mellantraven som kommer här på nästa snitt igenom så har vi fått 6,5, lite sen igång, sedan ganska bra. Och jag tyckte inte att han, alltså han lyssnade inte så bra framåt. Men ja, det var det. Han var inte riktigt framme på skänkel precis just då. Sen så ska vi vända över ridbanan. Då har vi fått 6,5, tungan ute, rinner iväg något tror jag det står. Och jag tyckte han hade god energi här, så jag tyckte bara att det var ganska härligt. På uppridningen så har vi fått 6,5, tungan ute ganska rakt. Och sen så på halter så har vi fått en 6, lite spänt, ojämn. Och han går upp med huvudet och jag försöker bara rätta honom. Men jag tyckte han var jätteduktig i det här programmet. Och på plats nummer, just ja, procenten kan vi dra också, 68,393 litratin ihop. Och sen har vi på andra plats i klassen Anna Elfström på Fokus. Och de tävlar för Vara hästsportsklubb. Procenten landade på 68,036. Grattis! Bra jobbat alla ryttare, och så sätter vi igång med institutets ärevarv här för er som sitter till häst. Och efter ärevarvet sen så är Ebba välkommen in på banan och Eva Borgenius kan komma in på uppstyrning. Verkligen, vad duktiga ni var. Tack. Jag hade fullt kvar kan man säga. Det kändes som att så här, bogen flög åt ett håll och rumpan åt ett annat. Och han var lite mer, ja vad ska man säga, på plats i Grevagården kändes det som. Ja, och han var lite typ stark idag. Mm. Vilket kanske inte gör någonting, men då har jag ju lite mer att jobba på. Så. Superduktiga. Hej gubben. Nej just det. Här, ta den här så får jag fixa åt honom. Du når ju knappt nu. Trots den långa, långa halsen. Ja. Jag ska hämta en pärla.
Hästskötaren Emma ska knoppa av. Vi har landat här hemma nu. Och jag tänker att jag får städa ur släpet och hämta in alla saker och sånt. Alltså vi är fullkomligen typ kastade av honom grejerna. För det började ju regna precis när vi hade fotat klart alla posiga bilder på oss. Det började spöregna. Ja. Och vi får skynda oss lite för vi ska iväg ikväll. Ja, vi ska vara 3 timmar hos vår kompis och hon bor lite drygt en timme bort. Ja. Och vi ska hinna duscha och göra oss i ordning. Så ja, det är rappa steg som gäller. Ja. Vad fin du är. Ja. Vi försöker att borsta. Hansluggen är riktigt. Alltså anledningen att vi kallar det hansluggen är för att det är en del som frågar mig det. Att han har börjat bli lite melerad i luggen. Mm. Och ja, alltså antagligen har han något skav eller att han har slått i huvudet eller något. Här ser ni att han har lite såna. Och antagligen så har han ju det här någonstans också. Där det växer ut vitt. Så därav hansluggen. För pappa är typ svarthårig och ja, gråhårig numera. Eller ja, numera. Han började nog bli när han var typ 20. Som dig. Som mig. Jag har ju ärvt det. Och jag har ärvt mammas hår så jag kommer inte bli gråhårig överhuvudtaget. Nej, knappt i alla fall. Mamma har ju börjat bli lite gråhårig nu men det syns ju inte på henne. Nej, hon är 63 liksom. Ja. Ja, nu ska vi bara byta täcke på dig sen ska du få gå ut till de andra. Då så var allt klart för idag och jag har ju lite kommentarer att läsa upp också. 68,036 red vi ihop och vi fick 7 på gångarter, framåtbjudning, ryttarens sits och hållning eller sådär och korrektheten. Och sen fick vi 6,5 på lösgjordheten. Och så har domaren skrivit taktmässig häst med fin bjudning, bitvis lite orolig i sin mun, försök stanna av med fler halvvalter, rinner iväg något, välridet. Så det var ju väldigt kul att det gick vägen även idag. Verkligen, ni har blivit riktiga rosettplockare i dressyren nu, du och Fokus. Ja, men det känns extra kul eftersom det krånglade så för i hoppningen förra veckan. Mm. Så då kändes det skönt att ändå, ja men, komma på en andra plats. Ja. Och det var sjukt tätt idag. Det var verkligen tätt. Det var såhär noll... Topp 3 var väldigt tätt. Det var typ 0,3% mellan alla oss tre tror jag. Ja. Och en sån här rosett fick vi med oss hem. Har du plan på någon mer tävling i år nu, Anna, dressyrtävling? Alltså, jag kanske åker till Essunga. Mm. Det var i november någon gång, jag har inte koll på datum eller så. Men annars så, alltså jag vet inte, jag tar det som det kommer. Ja. Först och främst så ska han ju kollas upp. Ja, imorgon blir det för er som tittar på den här videon. Mm. Så då får vi se lite, han känns ju väldigt fräsch. Ja. Men som sagt, jag tycker det är skönt ifall han... Ja, ifall det är något som spökar helt enkelt med tanke på hoppningen. Mm. Så nu så ska den här till samlingen och vi ska ta och tacka för den här gången. Glöm inte att prenumerera på kanalen och gärna våran podd också som heter Systrarna Elfstrands hästpodd. Och länk till den, våran kollektion med success och våran... Merch! Merch ja, finns i beskrivningen. Ha det bäst hörni så syns vi snart igen. Hejdå!